Varmt välkommen, gnuggar händerna. Fick ett mejl av en kvinna som har tittat på video på min kanal och har gjort en hel del videor om utbrändhet som en förtäckt, som ett förtäckt uppvaknande. Och undrar vilka videos det var. Och jag har ju haft, det här temat har ju varit i många videos. Det här att utbrändhet faktiskt är någonting, kan vara någonting väldigt, väldigt positivt. Och livgivande och ett av de stora gåvorna vi får i livet. Jag själv har gått igenom två stora uppvaknanden som jag kallade det. Första var för drygt 20 år sedan. Det var då jag jobbade på advokatbyrå. Kom hem, satt vid köksbordet och bara grät helt utan anledning som jag trodde. Och då insåg jag att det här går inte, för varje dag jag åkte till jobbet var som att jag tog livet av mig lite grann. Det var små självmord varje dag. Så det var då jag sa upp mig. Det var då jag sålde allt jag ägde. Jag gick ur A-kassa. Gick ur alla sådana här system. Jag fick mat av mina föräldrar. Så de hjälpte mig genom den processen. Flyttade ut i en stuga i skogen. Ingen mat. Eller jo, ingen mat. Jo, mat hade jag. Inget rinnande vatten. Ingen el. Ingenting. Och så bodde jag där från hösten till våren. Var hem ibland. Och tvättade mig och proviantera och sådär. Och vid den tiden trodde jag att det var någonting fel, att jag hade liksom, ja, helt slutkörd. Sen efterhand så har jag insett att det här var egentligen en av de största vändpunkterna i mitt liv. Så det var under den här tiden i stugan som jag började skriva mina böcker. Jag fick kontakt med Andej, fick kontakt med någonting som har sovit inom mig väldigt länge. Och det är så, när vi stannar upp, då kommer allting ikapp. Allt det vi jagar och allt det vi flyr ifrån kommer ikapp oss. Och det är inte alltid så behagligt att inse att allt man har tryckt undan under en stor del av sitt liv helt plötsligt kommer tillbaka och behöver packas upp och behöver accepteras och låta flöda igenom. Massa känslor som kom där, kan jag säga, under de här månaderna. Allt från djup förtvivlan och gråt till vrede och ilska och bliss. Och, ja, det var en mumsig soppa. Okej, jag ska förklara också vad äpplen har med det här att göra. Jag spelade in en annan video. En symbolisk bild av uppvaknande med ett äppelträd. Men den var på engelska. Jag ska köra den. Jag tror det var på engelska. Jo, det var den. Så jag ska köra den på svenska och berätta också. Mitt andra uppvaknande var för några år sedan och det pågick i flera år. Jag tror det höll på att bli galen. Med pulserandet mellan bliss, visshet och total enhet och förtvivlan och ångest. Ja, det finns människor som har riktig ångest, men jag mådde i alla fall, upplevde i alla fall obehag i väldigt stor grad. Jag undrar, vad är det som händer? Så jag ska förklara nu varför, eller hur vi ser på det här. När jag säger vi menar jag och Andej. Jag får ju hela tiden information och symboliska bilder och så vidare av Andej. Och jag har ju fått förklaring under min egen process, såklart. Så det är väl dela. Och det jag vill säga till att börja med, det är hur vi ser det, men utbrändhet är, som vi ser det, många gånger en misstolkning av någonting fantastiskt. Vi ska använda lite symboliska bilder här. Tycker om bilder här. Det här är en bild som vi använder väldigt, väldigt mycket. Som sagt, allt är uppbyggt så här. Solsystem, atomer, galaxer, själva skapelsen. Antagligen uppbyggt så här. En punkt var allting springer. Och det som händer vid ett uppvaknande, eller det som misstolkas som utbrändhet, det som visar det är att inom oss så finns det ett frö som innehåller din sanning, allt det du egentligen är och allt det du liksom tog med dig när du föddes, när du inkarnerade. Och som med alla frön, de gror inte på en gång, och det gjorde inte ditt inre frö heller, utan det ligger sovande tills rätt
tid är inne. Och tid menar jag inte ett datum eller år, utan frekvens. En vibration. Det som våren, en blomma slår inte ut ett visst datum, utan den slår in, den slår ut, slår in. Blomningen slår in när blomman slår ut. Utan det är när en viss tillstånd har infunnit sig, och det är en ton, en viss frekvens, en vibration. Då gror det fröet och då slår blomman ut. Det är lika med dig. Så det som händer, som vi ser det vid en uppvaknande eller en utbrändhet, det är en slags, det är ditt inre frö börjar gro. Och då det första, vi har massa skal. Det första skalet här som är väldigt grundläggande, det är din fysiska kropp. Och det är svårt att komma undan, det behöver vi för att kunna navigera den här fysiska verkligheten. Uppleva linjär tiden och vara här på jorden. Och kunna ta saker, kunna äta glass och kunna känna. Så det är första skalet. Sen de andra skalen, det är programmeringar och det som där vi lär oss, det byggs upp. Det kan vara hela liv, bygger upp kring en idé, kring en vald sanning. Och det som händer vid ett uppvaknande är att det innefröet gro, det börjar spräcka bort alla skal. Det börjar spräcka bort allt som inte är av dig, inte som är din sanning. Och det kan vara otroligt förvirrande. För det kan vara så att hela ditt liv bara faller sönder. Och det du tyckte var otroligt viktigt ena dagen, helt plötsligt saknar det betydelse. Det är liksom... Och det här är en väldigt, ja egentligen en väldigt livgivande process. Men det kan upplevas som otroligt frustrerande och ja, förvirrande, kan vi inte ska använda det ordet. Men du kan känna dig vilsen och du kan känna den här djupa ensamheten. Du kan förlora kontakten med ja, partners, vänner, bekanta och kanske jobbet du har känns helt meningslöst. Det kan kännas som att du behöver förminska dig för att kunna... Och åka till jobbet och kliva in genom dörren. Det har jag känt flera gånger i flera uppdrag jag haft, anställningar. Att det är jättebra under en tid och sen helt plötsligt kommer en dag och det känns trångt. Åka dit känns som att jag behöver packa ner mig i en begränsad verklighet för att kunna fungera i. Det är som att kliva in i ett dockskåp. Och det vill säga, det är inget fel på platsen. Jag har ingenting med platsen. Som ett annat exempel du brukar använda, det är om du, en perfekt jacka som du hade när du var liten. Nu passar inte jackan och det är inget fel på jackan för det. Det är bara att du och jackan är inte längre kompatibla, som man kan säga. Sen kan jackan vara helt perfekt för någon annan. Så det handlar inte om rätt och fel, utan det är verkligen att gå bort från rätt och fel, för rätt och fel finns inte. Något annat kan vi säga att det är expansivt eller begränsande. Generativt eller degenerativt. Vi ska använda en annan bild här. Utgå från loggan på The Awakening Love Tribe. Den har du säkert sett och du har säkert, ja, jag länkar ju i varenda klipp till The Awakening Love Tribe. Och vi ska ta bort så här loggan. Det som händer, om det här är mitten här, får du symbolisera själva källan och ditt inre frö. Och du ser det som en sol här. För det vi brukar använda, det är den här symboliska bilden av en inre eld som vaknar. En inre eld av sanning. Och då kan vi leka lite med ord och säga att utbrändhet, det är att den här elden bränner sig ut. Så det finns en viss dolt budskap i ordet utbrändhet. För bränn har ju någonting med eld att göra, eller hur? Bränna. Så det som händer är att den här elden vaknar. Det här första lagret igen här då, eller första, det kan vara den fysiska kropp. I det här, just i den här loggan så symboliserar det communityn, den här samlingen, trygga platsen. Och i community som symboliserar det här, den här symboliska elden vi samlas kring. För att få värme, näring, dela, ta emot, hitta saker vi inte ens visste att vi letar efter. Men som händer då, när du börjar det här åka ut, den här elden börjar sprida sig utåt. Och de här skalen här, runt omkring här, de spräcks och det behöver vi släppa. Och det här är egentligen inget konstigt. Tänk en fjäril som inte vill släppa kokongen. Eller en larv som inte vill släppa sitt liv. Då stannar livet och den kommer antagligen att inte överleva. Så
Så vi brukar säga att det är slutlarvat. Slutlarvat. Och då är det dags att gå in i kokongen och bli en fjäril. Och ett frö som inte vill släppa skalet. Det händer ingenting heller. Livet stannar. Tack och lov så är livets flöde genom dig mycket, mycket starkare än du förstår. Du kan inte stoppa det. Det är som någon sa, du kan inte säga åt dina naglar, sluta väx. Det är bortom vår kontroll. Vi kan inte säga, ja, sluta väx. Eller ditt hår, sluta väx. Eller din kropp, du kan inte säga åt din kropp att sluta. Eller prata med ett träd, sluta väx. Det här livet, livets flöde, livets flod genom dig är så mycket, mycket starkare än de här skalen vi har byggt upp. Men vi säger igen, det kommer alltid en tid av, vi brukar jämföra också med, utan att blanda in religion, men Jesus och så vidare gick ju 40 dagar genom öknen och det kan symbolisera den här tiden av ensamhet och en blästring av själen. Och då, blästring av själen både med J och med K. För det är en blästring av ditt syfte. Så den här renande elden som ett uppvaknande kan innebära, då bränner det bort allt som inte är du, allt som inte längre ger dig liv. Och så här är det också, ett fröskal har ju haft ett syfte. Det är inte så att det är fel på det. Ett fröskal gör ju alltså att fröet är skyddat tills det är dags för det att vakna upp. Och vissa frön är ju så stenhårda. Och vissa frön gror bara efter en skogsbrand. Vissa frön gror bara när de utsätts för den otroliga kraften i en skogsbrand. Och det är lika med oss. Ibland, vissa av oss behöver en sån här livsomvälvande. Det kan vara att man får en allvarlig sjukdom som man går igenom. Det kan vara närstående som dör. För mig var det när mina föräldrar dog. Inte samtidigt, men några års mellanrum. Paradoxen är att min pappa dog 2009. Då kom min första bok ut. Mamma dog 2012. Då kom min andra bok ut. Så har inte gett ut någon mer bok sedan dess. Men det kommer en bok. Många som frågar efter trean. Och det påminner mig om att jag också kommer att dö såklart. Det är ingenting som jag inte visste om, men det blev mer påtagligt. Och då vaknade också någonting i mig. Jag kände att jag orkar inte låtsas mer. Det finns ingen syfte att göra saker som jag inte brinner för. Som inte göder och föder den här elden inom mig. Så är du i ett uppvaknande, så kallad utbrändhet. Något av det viktigaste som var för mig, och det som jag saknade, det är därför jag skapade den här communityn, The Awakening Love Tribe, det var att jag saknade under den här perioden. För den djupa ensamheten, ingen som förstod, jag kunde inte få kontakt med någonting. Jag hade kontakt, tack och lov hade jag kontakt med mina guider. Men de var också, kändes som de var helt borta när jag behövde dem som mest. Men så är det i vissa skiften, så då när vi byter frekvens, det är som att vi byter kanal. Så när det är helt tomt, då är det oftast så att vi är på väg mot någonting väldigt, väldigt mycket större. Så det som händer, det är att du börjar spräcka bort. Vi vill inte använda ordet lögner, men begränsande föreställningar, begränsande sanningar, för alla sanningar är valda sanningar. Och det här, det vi kan säga också, det här är en process, det går över. Det håller inte på för evigt. Det är det som är så fiffigt, det är också en naturlig process. Det är ett naturligt flöde. Och ett konkret tips, vår favoritleksak, det är surrender. Att låta känslorna flöda. Försök inte undvika dem, försök inte trycka undan dem. Försök inte ens etikettera eller definiera dem. Åh, nu upplever jag det här. Utan låt dem flöda bara. För det som händer är att när du flödar ut, det är då de försvinner från dig. Och ju mer du surrender, varje gång du surrender till någonting, så blir det mindre, mindre, mindre. Det är som att den, som jag sagt förut, om du öppnar en kran som var stängd längre, kommer lite skit först och kanske lite luft i ledningen och sådär. Men efter ett tag, om du låter det flöda tillräckligt länge, så kommer det rent vatten.
Precis så är det med dig också. Okej, vad har äppelträd med det här att göra då? Äppelträd. Jo, för det första, om man ser som ett äppelträd, vi är alla äpplen på samma träd. Vi kommer från samma träd, vi är alla äpplen på samma träd. Så jämföra oss med varandra, det är egentligen helt meningslöst. Om man inte tycker om det. Men vi är alla äpplen på samma träd. Och ett äpple, leker med tanken att du är ett äpple då på livets träd. Och du hänger där och känner du får näring från det här trädet och så vidare. Och så kommer en dag då du släpps från trädet. Du kopplas bort från trädet. Det här är naturligt. Det är precis som det ska vara. Om alla träd satt kvar på äppelträdet skulle... Nej, det är inte syftet med ett äpple. Så när du tappar taget om trädet, det kan symbolisera den här själva uppvaknandet eller att det här skiftet. Och då faller du fritt ett tag. Du faller fritt och undrar vad som händer. Jag tappar kontakten med allt. Jag faller fritt, jag vet inte var jag är på väg. Det är verkligen fritt fall. Utan kontakt med någonting. Och du har tappat kontakten med det du trodde gav dig näring. Eller så här, det har gett dig näring ett tag för att du skulle kunna komma till den punkt du är nu. Men sen räcker inte näringen till. Det behövs någonting mer och ditt syfte utvecklas eller blir tydligare. För syftet med ett äpple är att falla från trädet. Så faller du fritt ett tag och så landar du, boom. Du kan kännas som en plats som är helt främmande. Du undrar vad händer nu då? Du kan landa hårt, du kan landa mjukt. Då börjar en ny process. När det här äpplet då förmultnar, det är då allt försvinner. Allt det du trodde att du var. Du trodde att du var ett äpple. Det här äpplet förmultnar och försvinner. Du kan se hur ditt liv, som vi sa tidigare, det faller undan. Det är liksom förmultnar, det försvinner undan. Vad är det som händer? Allt det jag trodde att jag var försvinner. Det finns ingenting att hålla i. Och sen när den här processen är klar, då blir fröna kvar och då inser du att i dig så har du fröet till trädet du kommer från. Så i dig har du källan till dig själv. Och i dig har du potentialen till oräkneliga äppelträd och oräkneliga äpplen. Så det inser du att du har egentligen inte tappat kontakten med någonting. Utan genom att falla, genom att det du trodde var sant faller bort, så hittar du kärnan i dig. Så, utbrändhet, inre eld, ett frö som spricker, ett äpple som faller. Och allt är för att påminna dig om att du är allt. Att du har allt inom dig. Och det som har det själva livets flöde flödar genom dig. Och allt det du har byggt upp, det var egentligen en plugg i livets flöde. Så det är någonting otroligt positivt som händer. Och upplever du uppvaknande, grattis. Och vill du ha stöd av andra, kika in på The Awakening Love Tribe. Jag brukar inte prata så mycket om det här. Jag brukar inte promota och trycka på. För jag vet själv, jag reagerar när folk försöker trycka på med saker. Men det känns viktigt då att berätta om att det finns en plats med människor som går igenom samma sak, som har gått igenom samma sak, som kan ge stöd. Och du kan ge stöd. För det händer någonting. Även om vi går igenom
processen själva, så behöver vi inte göra det ensamma. Det som jag sagt, ingen kan äta åt dig. Vi behöver äta själva, men vi kan äta tillsammans. Eller om vi bestiger ett berg, ja, vi behöver bestiga det själva, men vi kan göra det tillsammans så blir det bättre. För tillsammans är community blir viktigare och viktigare dessa tider. Och rätt community är resonans. Mm. Så kika in där och se om du känner resonans med det vi skapar där. Men än en gång, lita på processen och vet att den kommer inte att vara för evigt. Och det går inte att påskynda den, det går inte att hindra den. Det går att fördröja den lite genom att kämpa emot, men livet stannar aldrig. Så surrender är det bästa du kan göra. Så där, en liten uppdaterad video om utbrändhet, uppvaknande och äppelträd och inre eld och så vidare. Så har du frågor eller kommentarer till det här, skriv gärna ner det här såklart. Så får se vad du kan dela. Så där. Och en viktig del i processen är att älska din kropp. Den gör sitt bästa och det är mycket som är lagrat i kroppen som behöver släppas taget om också såklart. Men allt det som du ska och go with the flow. Sådär. Mm. Ge dig själv ett par pussar på händerna om du vill. Och så syns vi snart igen. Shine on.